Gut, nehm da! Gut! Achter! Achter! Nein! Nein! Boge! Boge! Go! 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 Doge! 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 Hey! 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 Oh! Duktig dogge! Ja, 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 duktig dogge, ja! Duktig dogge! Duktig! Ha, ha! Oj, där är en ju! Ha, duktig dogge! Duktig dogge, ja! Duktig! Duktig dogge! Duktig! Duktig! Det är söndag eftermiddag den 14 oktober. De två jägarvännerna har gått ut i skogen för att göra i ordning ett jakttorn när de överraskas av att en björn finns i närheten. Det enda som hörs under filmens första minuter är jägarnas försiktiga fotsteg och en av jakthundarna som får korn på björnen och skäller en bit därifrån. Men plötsligt blir hunden skrämd och kommer rusandes tillbaka. Det är mycket. Men nu jävlar. Tack fan. Ja, öga borta. Va? Öga borta. Nej, nej då. Ser du han? Nej. Blöja jag borta hunden? Ja. Oj. Vart är telefon då? Va? Vart är telefon? Här. Och vilken jävla bam. Duktiga vovar! Bra. Duktiga vovar! Bra vovarna! Duktiga! Han skulle vara lite långt. Hej du! Hej du! Tju! Eskil, va? Efter några timmars spårande lyckats Ripp resa björnen och jakten är i full gång.
Plötsligt, på avstånd, utanför bild, springer björnen över vägen med Rip efter sig. Eftersom jag är själv på den här kanten får jag tillstånd att genskjuta gångståndet och hoppas på en skottchans. Det blev en fin hanbjörn på 196 kilo levande vikt. Ja, bra. Så inte undan där ändå. Ja, duktig kille. Jag tar honom. Jag tar honom. Ja, det här är perfekt. Det här är ju jävla perfekt. Ja.
fan här. Jag sliter ut dem då. Bra. Duktig kille. Duktig hund. Gå inte bakom då, Kia. Första grävling. Alltså? Mm. Ja, grattis. Tack. Duktigt.